men det är internationella kvinnodagen på lördag. Hur många ska fira? Ja, du ska fira. Hur ska du fira? You're gonna dress up. Like a woman. Of course, okay. Det är lite faktiskt som jag brukar göra. Förra året så tänkte jag, men nu firar jag internationella kvinnodagen genom att bete mig som min man. Så att jag var liksom så här dryg, hade svårt att samarbeta och kommunicera och liksom, när vi skulle äta lunch, då stängde jag in mig i badrummet med DN och sket i en halvtimme. Och sen när vi skulle gå på bio med våra tre barn, då såg jag en annan film. Så tänkte jag efteråt så här, det kändes inte helt okej det här. Så att jag googlade lite på mitt beteende och det visar ju att det uppfyller alla kriterier för Asperger. Alltså min man har inte Asperger, men han är kulturarbetare. Så han har fått en annan diagnos. Han har fått den här diagnosen LAT. Är du, behöver inte be om ursäkt. Det är meningen att du ska skratta.